Teddy har ju då sparkat bajs i ansiktet på Janne. Han tyckte han var en jättebra idé. Så. Då ska Janne få bada. Så. Se hur det går. Ja. Så. Sådär. Då får du faktiskt stanna där. Du. Ja, nej. Du får stanna där. Så. Jag ser att du är glad. Oj, oj, oj. Så. Hela ansiktet fick du bajs i. Du kanske förstår varför han är här, Teddy. Ja. Ta lite på dig också sen.